Agneta, hur kommer det sig att du började skriva dina böcker? För att jag ville det. För att jag nästan inte kunde låta bli. Fanns det i huvudet som en idé länge? Ja, men i min generation så att säga, så då är man ju, var man rätt självkritisk, så jag visste inte om det skulle gå. Så jag var ju kulturjournalist ganska länge. Också chef då på en kultursida, Aftonbladet. Och sen råkade jag in i en väldigt lyckosam konflikt med tidningen, så att jag slutade tvärt, och då började jag skriva. Vad handlade konflikten om? Äsch, det var, jag var ju kulturchef på den tiden, och man ville flytta kultursidan till en väldigt undanskymd plats i tidningen, och vi tog strid om det. Så flyttades den, och så kom det en ny kulturchef, och efter ett år var den tillbaka. Skönt. Ja. Som en vinst. Ja, men då hade jag ju lämnat. Men det var bra för dig att du lämnade. Ja. Då kom du igång och började skriva. Ja, det var nästan bra med sånt där. Men har du haft författardrömmar sedan du var ung? Yngre? Jag var sån där som spelade teater och målade och skrev också, men ja, det låg så att säga nära till hands. Hur känns det efter så många år som litteraturkritiker och på tidningar att helt plötsligt vara författare, vara den som blir kritiserad? När jag kom ut med min första diktsamling 1981 var det. Då trodde jag att jag skulle få många sparkar på smalbenen av kritiker som inte gillade det där sidbytet. Men det gick rätt bra. Så det gick smärtfriare än jag trodde. Och vid det här laget så tror jag de flesta har glömt att jag har förflutet i tidningsvärlden. Och du själv längtar tillbaks någon gång? Nej, det passade mig hemskt bra. Jag menar, det var ansträngande att vara kulturchef och journalist och kritiker, och det är ansträngande att vara författare, men jag har ju kunnat rå mig själv på ett annat sätt. Ibland kan man skriva, ibland kan man inte skriva. Får man ta den tiden. Och i ditt författarskap och i dina böcker så handlar det ofta att du tar saker från ditt eget liv. Ja, jag har ju särskilt gjort det de sista åren, eftersom jag bestämde mig för att skriva en släkttrilogi. Och det har jag nu gjort, så den sista delen har just kommit ut. Hur kom du på det? Äsch, det var nog en gammal tanke. Jag visste inte så mycket som jag nu vet, för att det blev ju liksom en forskningsuppgift på samma gång. Men det fanns några personer i min släkt som jag var väldigt nyfiken på. Och så fick jag nu undersöka dem. Idén var gammal, men det kändes ju lite fånigt att skriva om sin egen släkt, va? Men sen glömde jag det. De två första böckerna i den här trilogin, jag tror inte det finns inte många pip om att det är släktingar till mig, utan det blev personer som liksom fanns i sin tid och sin miljö. Och i den sista boken nu, den senaste boken, där har jag ju vidgått att detta är min släkt. Som jag har tyckt att det var roligt att forska i. Man kan ju forska på så mycket, vet du, och även på detta. Har du lärt dig någonting om dig själv utifrån släkten? Oh, jag har lärt mig massor, tycker jag. Jag har lärt mig mer om min, vad ska jag säga, egen kvinnohistoria. Men jag har också lärt mig mycket, mycket som jag inte hade en aning om. Den sista boken här nu, den handlar ju väldigt mycket om teckenspråket, eftersom jag har en döv huvudperson som var min mammas farfar. Och det där hade jag väldigt lite aning om när jag startade, men det har varit enormt belönande att få sätta sig in i teckenspråkets historia och detta att vara döv. Han känns som att han är väldigt fri, huvudpersonen, i jämförelse med sin syster. Ja, det är ju lite paradoxala. Han lämnas bort tidigt, han blir inackorderad på Manila, är där många, många år. Och hon är en familjeflicka, men han
jag menar, könet tar ju ändå överhanden där. Jag menar, han har möjlighet att röra sig fritt, han har möjlighet till erotik, han har möjlighet till väldigt mycket som hon är avstängd från, utestängd från. Kan du dra paralleller till idag? Bara det då att nu är kvinnans situation väldigt förändrad, men jag tror att det ligger kvar åtminstone i min generation, jag vet inte hur det är i din, men det ligger kvar en rad förbud som riktades mot flickor, inte minst sexualförbudet. Man skulle inte förlora sin oskuld, ansågs den när jag var liten eller ung. Man skulle absolut inte få barn utanför äktenskapet. Jaha, och allt det där har jag fått nu då. Det ändrade på sig, men det fanns den där medvetenheten som var väldigt hämmande. Och därför hade det varit roligt att försöka porträttera en flicka som verkligen levde i den värsta tiden av kvinnoförtryck som jag tror 1800-talet var. Och den här historien, den är väldigt spektakulär när han blir kämpe och reser runt i Europa. Ja, han hade ett äventyrligt liv och han kunde, och jag beundrar honom för att han kan inte ha varit så lätt att ta sig fram genom Europa som han gjorde som döv. Men han gjorde det. Och ja, alltså, han var ju mycket, mycket friare än sin syster. Hur mycket av det här är sant? Och hur mycket har du hittat på? Men jag har följt de uppgifter som jag har haft. Och ibland har det kommit brev till hjälp och andra dokument. Men dokument är ju ofta mycket torftiga. Man får veta att det har hänt och det har hänt och det har hänt. Men resten måste man ju uppfinna. Precis som det handlade om vilka människor som helst idag. I vår samtid. Mm. Man måste liksom leva sig in i dem. Och man måste förstå hur de här olika komponenterna, vilken roll det spelar i deras liv. Nu har du skrivit en trilogi färdigt. Ja. Har du något nytt projekt? Nej, det har jag inte. De här tre böckerna har ju gett väldigt många uppslagsändar till saker. Eftersom jag har lärt mig så mycket vid sidan av släkten så att säga. Men jag tror nog att jag ska, om det blir någon mer bok så ska det inte bli släkt i alla fall.